finmoderniserad hiss. Moderniserad 1993 av Kona. Före moderniseringen var en Graham's Brother hiss. Från 50-tal, 60-50-tal, det vet jag något sånt. Bio. Nu kommer den här. Kolla vilken hiss. Här har jag kontakten, låsklacken. Stopp och alarm. Jag lovar att de här knapparna ska vi inte röra. Lite dumt med en sån här modern hiss. Kolla vad fint det rör sig. Jag tror att det bara byttes in gällning i den här hissen. Jag var ju bara ett år. Jag är från 92 sedan. Jag var ett år när de bytte om den här, så inte vet jag det. Jag har förmatt åt när de var gamla. Jag har förmatt på sådana gamla knappar som sitter i huset. Som har pappa sagt till mig, fast kände den som bodde här. Det är motvikten. Motvikten sitter på sidan i schaktet. Det är tre vajrar. Älskar den. Varning för klämrisk. Jag gissar på att den är byggd någon gång på 50-talet. I slutet på moderniserad 1993. Så det står så här som i Finland, men i alla fall tillverkningsnummer 616042. Med tröskeln. Jättefin fastighet. Jättefin målning här också. Det ska bli målning i trapphus. Så är det modernisering. Nej. Jättefint.